var liten trodde jag att jag var något speciellt. Jag hade en massa olika idéer om mig själv. Men sen blev jag vuxen och att jag är bara människa. Kan man verkligen lukta hur folk känner? Ja. Skam. Skuld. Vrede. Jag kan känna sånt. Jag vill inte leva som jag gjort. Du och jag.